Femte säsongen för Lycksele's bästa SHL-spelare nummer 15, Melker Karlsson. Och ni är gift nummer 18, Pontus Pettersson! Lejonströmmare som gör sin sjunde säsong i AIK nummer 20! Thank you.
nummer 56, Sam Marklund!
året som var, ett fantastiskt år där ni bjöd på en magisk stämning i slutspelet. När vi nu blickar framåt så har ni lagt ribban för nästa år. Så vad vi förväntar oss är att ni tar vid när ni slutar förra året redan första seriematchen. Nu kör vi! Vinnaren av Thomson Trophy 2013 är Martin!